Titta, där är en sopbil. Jag både ser den och känner lukten. Oj då, till och med du tycker att den luktar. Och du är en robot. Vänta, var kommer det där surrande ljudet ifrån? Åh, flugor! Titta, de där flugorna flög just in i sopbilen. Jag undrar, varför tycker flugor om sopor? Bra idé, Tabs. Vi kan flyga in i sopbilen för att ta reda på svaret. Då behöver jag vingar. Vingar bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Då ska vi ta reda på varför flugor älskar sopor. Nu krymper vi! Håll andan, Tabs, för nu flyger vi in! Nu är vi inne i sopbilen. Välkomna! Jag är flugan Horace! Är det första gången ni är här? Hej Horace, mitt namn är Blippi. Det här är första gången jag är i en sopbil. Den luktar lite illa, va? Det tycker inte jag. Jag älskar lukter. Häng med, jag ska visa er runt. Det här stället är som en lekplats. Tralala. Oj, hoppsan, ledsen för det där. Du Horace, varför älskar flugor sopor? För att det är smaskens och sopor får mig att flyga högt. Här har vi ruttna bönor, möglig ost, flottiga pizzakartonger och även en massa mystisk sörja. Oj, förlåt, det var nog bönorna. Jag kan ge dig skjuts till närmsta trädgård eller flugrestaurang. Horace, var är du? Allting blir till sopor till slut. Åh, är det där tårta? Nej, det där var inte tårta. Men gott i alla fall. Måste sticka och äta tills jag får hicka. Horace har mer energi nu. Aha, det betyder att jag tror jag har svaret på varför flugor gillar sopor. Det är för att de älskar lukten och för att de hittar massor av mat. Oj, så knasigt. Ladda upp svaret, Tabs. Jajamän, Blippi! För mig är en sopbil som en restaurangbuffé som är öppen dygnet runt! Woho! Det låter toppen! Tack! Hej då, Blippi! Sallad! Åh, tack Tabs. Jag märkte inte att det här salladsbladet hade fastnat mellan tänderna. Jag kanske skulle behöva en tandborste. Jag undrar, hur använder man en tandborste för att rengöra sina tänder? Bra idé! Vi kan gå och träffa en tandborste in i en mun. Då behöver jag vingar. Vingar bekräftat. Dags för en upptäcksfärd! Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr. Nu ska vi krympa oss och flyga in i en mun. Nu krymper vi! Nu är vi inne i en mun. Du har helt rätt. De här tänderna behöver rengöras. Med en borste kanske? Hej, jag heter Bill Borste. Vilka är ni? Hej! Jag heter Blippi och det här är Tabs. Jag vill veta hur man borstar tänderna med en tandborste. Jaha, då frågar du rätt borste. Hoppa på så ska jag visa hur man rengör sina tänder på bästa sätt. Okej! Du, Bill Borste, är det tandkräm du har på din borste? Jajamän, det hjälper till att hålla tänderna friska och rena. Okej, så här borstar man sina tänder. Vi tar där framme först. Okej, små cirklar på varenda tand.
Wow! Då så, då är vi klara där framme. Dags att morsa där bak nu. Vi gör en helvändning. Små, små cirklar runt. Häftigt! Då gör vi lite fler cirklar. Det här är kindtänderna. Jag kallar dem för tugggänget, eftersom de gör det mesta jobbet. Jag vet, Tabs. Tandborstningen som en riktig berg- och dalbana. Wow! Jag tror att jag fått svar på min fråga. Hur man använder en tandborste för att rengöra sina tänder. Man borstar fram och bak och mellan alla tänderna med små cirklande rörelser. Och då får man bort all mat mellan tänderna och så blir de rena och fina. Ladda upp svaret, Tabs. Tack för hjälpen, Blippi och Tabs. Kom ihåg att borsta 2 gånger om dagen, 2 minuter varje gång. Då får ni superfina tänder. Vi lovar. Tack för att vi fick komma och hälsa på. Hej då! Wow! Titta där, vilket högt berg! Jag är säker på att det finns ännu högre berg, Tabs. Jag undrar, vilket är det högsta berget i världen? Bra idé, Tabs! Vi åker till Himalaya och undersöker! Och då behöver jag vingar och en grävararm. Vingar, grävararm, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Nu ska vi hitta det högsta berget i hela världen! Joho! Hej! Det är jag, Blippi, och det här är Tabs. Vi letar efter det högsta berget! Jag klättrar på det just nu! Hej! Jag är jätten Betty! Yeti! Jag är på väg upp till toppen! Det är där den bästa snön finns! Finns inget äckligare än gammal snö? Får jag följa med? Jag vill se hur det ser ut uppe på det högsta berget. Självklart! Men bara så att du vet, det här berget är superhögt! Is! Vad högt uppe vi är! Och det är mycket kallare här uppe. Tack, Tabs! Jag älskar varm choklad! Wow! Wow! Jag har dig! Det var nära ögat! Vänta! Där är ju toppen! Ja! Vi klarar det! Åh, wow! Oj, vad det blåser där uppe! Jag har dig, Blippi! Så, vad heter det här berget egentligen? Det heter Himalama! Men, ni kan kalla det Mount Everest. Just det, Tabs! Jag har fått svaret på min fråga. Vilket är det högsta berget i världen? Det är Mount Everest. Det är 8849 meter högt. Ladda upp svaret, Tabs. Och snön här uppe är supersmaskig! Snörap! Mumsa på nu bara. Hej så länge, Betty! Hej då, Blippi! Det är verkligen varmt idag. Och min isglass smälter ner över min hand. Jag undrar, varför smälter glassen när jag håller den i handen? Vad sa du, Tabs? Ska vi gå till den där glassbilen och fråga en expert? Vilken bra idé! Jag kommer behöva vingar, min grävararm och ankfötter. Vingar, grävarm, ankfötter, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi!
Happy-mobilen är redo för äventyr. Nu ska vi ta reda på varför min glass alltid smälter när jag har den i handen. Nu kryper vi! Tjoho! Nu är jag inne i glassbilen! Hej! Välkommen hit till mig. Jag heter Isa Körsbär. Trevligt att träffas. Hej Isa! Jag heter Blippi. Jag undrar varför isglassar alltid smälter ner över min hand. Oh, det kan jag svara på. Men först ska vi ha lite iskall kul. Okej! Woho! Vi åker snowboard på glass! Och nu glider vi på strössel! Och nu ska vi bada i chokladsås! Isa, smälter du nu? Ja, jag smälter eftersom jag är väldigt varm. Men jag ska svalka av mig i frysen, så mår jag snart prima igen. Mm, iskallt! Hur går det där inne, Isa? Här är det riktigt kyligt. Och nu är jag redo att komma ut. Wow! Det ser superkallt ut där inne. Ja, det är kallt att vara kall när man är en frusen godsak som jag. Temperaturen jag ska ha för att må så bra som möjligt är under 0 grader Celsius. Om jag har den temperaturen så smälter jag inte. Bra att veta! Du är ganska lik isglassen jag hade förut. När den var ute ur frysen och inne i den varma Blippi-mobilen så började den smälta. Det låter som om din isglass borde hälsat på här. Du har rätt! Och det betyder att jag har fått svar på min fråga. Varför min glass smälter när jag håller den i handen? Det är för att glassar smälter när de blir för varma. Det är därför man ska ha dem i frysen. Ladda upp svaret, Tabs! Isa, tack för ett iskallt och helsvarigt äventyr. Det var supercoolt! Ta det kallt, Blippi! Hej då!